En, två, tre, fyra, fem, sex. Och där dog den! Den dog! Ja, det bästa sprutet den här lördagen. Kolla, vet du! Och säkert uppe i 10 meter på höjden. Oj, vad är det? Jävla lackbitar den här har. Jag får en till år här också. Ja, Han har jättesmala framdäck. Och där.